Det finns en mängd olika tjänster och program för att berätta online. För dig som är lärare är de här väldigt bra att känna till. För de ger dig möjlighet att spela in korta föreläsningar eller att förklara särskilt knepiga moment i kursen. För studenter är det också bra verktyg, för de ger möjlighet att göra en redovisning online med ljud och bild och inte alltid bara berätta i text. Vi tänkte köra en snabbvisning på 6 stycken olika verktyg och vi dyker rakt ner i den första, YouTube direktinspelning. Om du vill spela in dig själv via din egen dator är det allra snabbaste sättet att använda YouTube med en webbkamera. Filmen skapas, sparas och bearbetas på YouTube och det är enkelt att publicera den. Om du inte vill att hela världen ska se din film så kan du dölja den genom att välja att den ska vara olistad. Om du gjort en presentation i PowerPoint kan du spela in din röst när du berättar till bilderna. Smidigast är att spara som film och ladda upp till YouTube. Prezi är ett presentationsverktyg för dig som vill fokusera på hur helheten och delarna hänger ihop. Du bygger hela din presentation som en enda bild och sen zoomar du i bilden för att framhäva detaljerna. En praktisk funktion är att inbäddade YouTube-filmer kan fås att starta automatiskt. Din presentation lagras på Prezi och du gör en länk dit. Eftersom Prezi kräver flashplayer så gör det sig bäst på datorn. Mixcloud är en podcasttjänst som fungerar ungefär som en radiokanal. Eftersom Mixcloud har appar både för mobiltelefon och surfplattor så kan dina studenter lyssna på föreläsningen precis när det passar dem. Med Screencast-O-Matic kan du spela in vad som helst som du visar på din dator samtidigt som du berättar. Till exempel en webbsida som du vill guida på, ett datorprogram du vill undervisa i eller en bild som du ritar i. Du får upp en ruta som du placerar över den del av skärmen du vill spela in. När inspelningen är klar kan du ladda upp filmen direkt till YouTube eller kan du spara den på din dator. Screencast-O-Matic är gratis för inspelningar upp till 15 minuter. Explain Everything använder du om du vill spela in på din surfplatta eller mobil. Här kan du skriva eller rita på skärmen samtidigt som du spelar in vad du säger. Det blir som en liten mini-whiteboard direkt i din hand. Du kan också lägga in bilder och texter i förväg. Och då är det viktigt att vi fokuserar på höjden här i den andra delen av kurvan. Och även filmer från Explain Everything går att publicera från YouTube. Men nu har vi pratat väldigt mycket om YouTube då. Varför gör vi egentligen det? Är vi sponsrade av Google? Jag hoppas verkligen inte det. Men vi använder YouTube ofta för att det är både gratis och det är enkelt. Och det funkar på alla mobila enheter. Det är därför.